Men nu tittar man på projekt bland annat ett där man vill koppla ihop Marocko med England. För det finns så mycket outnyttjad vindkraft och solkraft då i Marocko. Och sen ska man lägga en sån här likströmskabel upp till England. Den är också 300 mil lång. Ett annat exempel är från Singapore till Australien. Också 300 mil. Det låter lite galet då. Otroligt alltså. Det senaste året så har EU i ett rasande tempo börjat en frigörelse från rysk olja och gas. Och det här beror ju såklart den här omsvängningen på Rysslands invasionskrig i Ukraina. Men det handlar inte bara om det utan också om att flytta kraft och energi mellan länder, ja till och med mellan kontinenter. Och ett företag som är världsledande på detta, det är Hitachi, och idag så ska ni få träffa en av deras nyckelpersoner som ska berätta mer om hur detta funkar och vilka enorma möjligheter detta faktiskt innebär. Välkommen till Radio Play, Magnus Kallavik. Du är Global Head of Engineering på Hitachi Energy. Tackar. Kul att ha dig här. Trevligt. Du Magnus, alldeles strax ska vi prata och borra djupare i detta enormt spännande ämne, men du får berätta lite om dig själv först innan vi kör igång. Jaha, ja, trevligt. Ja. Magnus Kallavik heter jag. Jobbar på Hitachi idag. Har jobbat 24 år på ABB och numera Hitachi. Och innan dess så pluggade jag på Teknis och doktorerade också på Teknis. Jobbat en del utomlands i USA och 3 år i Kina. Där jag var ansvarig för vår HVDC-verksamhet i Kina. Så att jag har en lång tid bakom mig inom förnyelsebar energi och kraft och den typen av frågor. Spännande att du har sysslat med forskning också då ju. Ja, jag jobbade först på KTH med forskning och sedan första 10 åren på ABB på vårt Corporate Research Center som det heter i Västerås. Ja, väldigt spännande bakgrund. Du tillhör ju Hitachi idag då, men har en lång bakgrund med ABB som du sa, och ni har en historia ihop helt enkelt, ABB och Hitachi. Och någonting som då ABB och numera Hitachi gjort sedan 1954 tror jag, det är ju att flytta kraft och energi mellan länder. Alltså, tänkte börja med Magnus, vad det här betyder egentligen, att flytta kraft och energi. Ja, det betyder att man kopplar samman elsystemen mellan olika länder eller regioner. Och det som hände där 54, det var ju att vi fick den första kommersiella likströmslänken mellan fastlandet i Sverige och Gotland. Och vi kunde visa att det gick att flytta då el så långa sträckor under vatten. Det går inte med den här konventionella AC-tekniken, helt enkelt. Och sedan dess så har det varit en resa och det blir hela tiden mer och mer projekt. Idag finns det kanske 200 olika sådana länkar. Och när de väl har kommit i drift så tas de aldrig ur användning. De behöver ju uppgraderas och förnyas förstås. Men de är oerhört värdefulla för att stabilisera kraftnätet och för att utbyta energi mellan länder då. Idag gör man ju det på olika sätt också. Man kan ju flytta gas, olja och kol och andra sätt att byta energi med varandra. Men att flytta el är ju ett sätt att momentant utbyta energi och det har ett extra stort värde. Spontant så känns ju detta alltså kanske viktigare än någonsin nu när då, som jag inledde med att säga, Europa håller på att frigöra sig från beroende av rysk olja och gas. Håller du med om det? Ja, absolut. Vi har ju hela tiden sett en ökad tillväxt. Det är mycket drivet av förnyelsebar energi och det sättet att man med el då kan tillgodogöra vind och sol och vattenkraft och så på det sättet med el. Men vad som hände då efter den här invasionen var att förutom med det miljömässiga drivet så är det också att man vill komma bort från fossilkraft från vissa länder då, som Ryssland. Och sen dess, vi har aldrig varit med om liknande marknad som det är just nu. Alla är superstressade att få tillgång till den här tekniken och binda upp oss så att de inte riskerar att stå utan leverantör helt enkelt. Man vill att det ska ske här och nu och väldigt snabbt förmodligen också. Man vill inte bli lämnad kvar på något sätt. Är det den känslan många länder och kraftföretag har? Ja, och förutom då det trycket som hela tiden har varit från olika länder och regeringar och med de här COP 26 och 27 och alla de mötena att vi måste ställa om energisystemet på grund av miljön. Men nu är det ytterligare en mycket tyngre vikt i den här vågskålen. Att bli av med det här fossilkraftsberoendet för att det är inte politiskt stabilt längre. Alltså USA, Kina, Indien är ju som investerar ju enormt mycket nu i infrastrukturprojekt, men även i EU då som du är inne på, för att skynda på den här omställningen då. Vad kommer ni in i bilden så att säga? Vad kommer Hitachi in i den här bilden? Vad är det man vill ha hjälp med?
Man vill ha hjälp med både förnyare och det befintliga elsystemet och förstärka det. Men också då framförallt de här långa kraftlänkarna mellan länder ut till havs där det finns havsbaserad vindkraft långt ifrån land. Att få stabilitet i elsystemet med nya länkar. Allt det där är vi och några få till som kan leverera det. Mm. Precis, för det pratas ju väldigt mycket nu om havsbaserad vindkraft. Och jag menar, då ska man ha klart för sig att de är ofta långt ut i havet så att säga. Och då måste man ju ta tillvara på den energin som skapas där. Och då handlar det om att gräva kablar och sånt för att föra över den in mot fastland då, och till och med till olika länder då. Ja, dels är det att den första vindkraften som byggs, den har man ju byggt så nära land som möjligt på de attraktiva platserna, för att det är förstås lite billigare. Nu kommer nästa steg, och det är när man flyttar det längre och längre ut till havs. Och det är stora sådana projekt planerade till exempel i Tyskland och Holland, utanför New York och den amerikanska östkusten. Ja. Och de blir då med den här likströmstekniken. Och då är det inte bara det att vi för överkraften till någon punkt i land, utan det är också ofta så att det kommer in så mycket energi där att den kraften måste sedan vidare någonstans. Ja. Så ett exempel kan till exempel vara då i norra Tyskland, där man har mycket vind som kommer in strax söder om Hamburg. Så har man en stor kraftlänk upp till Norge där man balanserar med norsk vattenkraft, och sen bygger man ytterligare nu en ny länk från norra Tyskland till södra Tyskland för att balansera med solkraft, så att man binder ihop elkraftsystemet och får en balans. Så det är 3 olika energikällor i princip då som ska mötas, och ni ska ta hand om det på något sätt? Sol, vind och vatten möts där i den punkten och balanseras ut, och vi levererar då ju de här långa länkarna som är till för det helt enkelt. Intressant. Om man tänker i ett miniperspektiv då, men vi har ju stora utmaningar i Sverige, i och för sig ett avlångt land, och vi pratar mycket om hur vi ska jobba med kraftöverföring mellan norr och söder, och i norr så har vi ju som många känner till nu de här jättesatsningarna, det är bilbatterier och det ska vara fossilfritt stål och mycket annat. Skulle er teknik, det ni sysslar med, kunna hjälpa på och skynda på utvecklingen i Sverige? För här pratar vi mycket om att bygga nya kraftledningar och så vidare, och det där tar ju tid liksom. Ja. Nej, men det är väl välkänt att vi har ju ett kapacitetsbrist i överföringen från norr till söder. Det ser man ju på elpriserna så. Andra länder då, som Tyskland, England, Nordamerika, Indien, Kina, Brasilien, de använder ju den här tekniken. I Sverige är det ju ett föregångsland inom likströmsteknik vad det gäller att binda samman Sverige med andra länder, Finland, Litauen, Polen, Tyskland, Danmark. Men inom Sveriges gränser så är det inte speciellt exploaterat. Det är en möjlig väg helt enkelt, om man tittar på vad andra länder gör. Du pratar ju lite om att Sverige befinner sig i en slags beslutskoma. Vad menar du med det? Ja, tittar vi på andra kunder eller andra länder, så ser vi ett mycket starkare drivkraft just nu att komma fortare fram. Och man ser ju då kan man förbättra leveranstiden av projekten? Ja, det kan vi ju alltid bli lite bättre och lite snabbare. Men den långa förseningen, det är ju att komma fram till beslutet och beslutsprocessen. Och där har vi ju i Sverige dels ett ganska tungt regelverk, men också så hamnar vi hela tiden i en sorts diskussion. Ska vara ena eller andra kraftslaget, och ska man bygga här eller där? Och det behövs något starkare grepp, tror jag, för att man verkligen ska kunna komma till ett beslut då. Så att i Tyskland, där slog man även i bordet. England har byggt någon sorts holistisk plan där man samlat alla runt bordet, och sen har man sagt, nu är det så här vi ska bygga och se till att verkställa det. Så vi ser mycket starkare roadmaps, eller vad man säger på svenska då, starkare drivkrafter att hitta en väg framåt, och vad är det vi ska göra nu. Är tillståndsprocesserna som du var inne på, som kan vara väldigt omfattande, kan ju till och med ta över ett decennium innan man får beslut i vissa. Är det en av nycklarna till den här beslutskoman som du pratar om? Ja, jag tror det är det. Och sen också att man kanske måste inse att det blir inte 100% perfekt. Det blir ganska bra. Tillräckligt bra. Vi kanske får bygga lite extra på något ställe. I Sverige finns en oro för att vi investerar i onödan i någonting. Och därför så måste man utreda det en gång till för att säga att är det säkert att det ska vara exakt på det sättet? För det kanske inte är 100% optimalt utnyttjande av skattemedel eller bidragsmedel eller så. Men så tror jag inte att man
tror inte man designade kraftsystemet för 100 eller 50 år sedan. Och vad får det tänket för konsekvenser för Sverige då, som du ser det? Vi hamnar ju efter då, va? Så vi ska ju vara det landet som har bäst el i hela världen. Vi har ju haft ett otroligt bra kraftsystem. Men det har vi inte längre jämfört med många andra länder, eller? Jag tror vi fortfarande har det bra, men vi riskerar att hamna efter. När man ser då att kunder kanske kräver att den här typen av industriell vara ska produceras med förnyelsebar energi. Då måste vi också kunna göra det i Sverige förstås. Intressant. Ett varningens finger där alltså från Magnus Kallavik på Hitachi. Men jag tänker då, som vi pratade om innan då, det här med att överföra kraft och energi mellan olika länder och till och med kontinenter. Vad är det för typ av hinder man kan råka ut för då? Ja, det är ju inte så komplicerat. Tekniken tycker vi ju mer eller mindre finns, så att säga. Va? Men jag tänker när det är mellan länder, det är alltid politik och det är, vad det kan nu vara liksom och sådär. Alltså, förstår du vad jag menar? Alltså, kan det vara tufft att driva igenom de här grejerna? Eller mycket byråkratiska kvarnar och prestige och sånt där som man vill liksom ska synas? Det brukar vara två länder som kommer överens om att bygga en sån här länk mellan varandra, om det är det som är fallet då. Och det kan ta oerhört lång tid att få en politisk enighet. Det kan ta, som du säger, 10 år eller varför inte 17 år eller 20 år. Och sen så till slut bestämmer sig och så bygger vi den här länken och sen så återbetalar den sig på bara några få år. Va? Och de där första 17 åren behövdes kanske inte. Nej. Jag tror man måste hitta ett sätt att runda den här beslutsprocessen så att man får snabbare beslut. För att det lönar sig helt enkelt. Det finns lönsamhet i projekten. Du sa ju det här då att Sverige riskerar att halka efter då på grund av vår tänk och vår byråkratiska kvarnar och så vidare. Men ser du, om du som har världen som arbetsplats att säga, ser du samma tendenser i andra länder att det är mycket omfattande tillståndsprocesser, eller ser det annorlunda ut där? Om man generaliserar lite. Det som har hänt, vi pratar ju om att det händer väldigt mycket nu på grund av förnyelsebar energi, på grund av krig och så vidare. De snabbar på det här helt plötsligt. De säger, nej, nu får vi bestämma oss helt enkelt. Vi har inte tid att vänta längre. Nej. Och så har vi en viss oro för att de är rädda för att säkra leveranskedjor då, från oss eller från andra. Och ser plötsligt att det finns ingen som kommer erbjuda det här. Marknaden är mättad på 5 år. Eller leverantörskedjan är mättad. Därför så snabbar de på oerhört mycket nu. Du, jag tänker på det finns ju en säkerhetsaspekt i det här också. Jag menar, för inte så länge sedan så sprängdes ju en gasledning som i och för sig inte användes längre då på grund av kriget, men ändå det sände ut chockvågor genom världen. Och det pratas ju, vi befinner oss i det värsta säkerhetspolitiska läget sedan andra världskriget. Då tänker jag så här, det som ni håller på med här nu, alltså skicka kraft och el och energi mellan olika länder och mellan olika kontinenter, det måste väl också anses som en potentiell säkerhetsrisk, att det här kan det vara liksom lönsamt att sätta in attentat. Hur tänker ni kring det? Nej, jag tror kraftsystemet är ju sårbart. Alltså det är ju inte så svårt att spränga saker om man använder militära medel. Men man kan ju också spränga kärnkraftverk i sådana fall om man ser sträcker på den sidan. Så att det är ju någonting man måste skydda sig mot. Men det går aldrig att skydda sig helt. De här långa kablarna då, precis som pipelines, är ju känsliga. Men det går ju också ganska snabbt att reparera dem faktiskt. Vi har inte sett speciellt många exempel på det. Jag har inte sett något exempel egentligen på där någon gör allvar av sådana terrorhot mot kraftsystemet. Där har de mer då siktat in sig på olika cybersecurity-attacker och sådana saker. Som är så här, det är ju också militära kanske, men det är inte med sprängkraft. Så. Det är ju ändå en krigshandling man pratar om. Ja, men det finns ju, precis som du är inne på, olika sorters hot så att säga. Det finns ju digitala hot och så finns det fysiska. Men det är såklart den typen av saker har väl, alltså risken för det har väl ökat såklart den sista året. Ja, alltså det kanske inte är så mycket terrorattacker, utan det krävs ju rätt starka militära resurser för att göra den typen av sabotage. Och då är det ju egentligen en krigshandling. Och det går ju aldrig att skydda sig mot på det sättet. Så att jag tror, ju mer sammankopplade kraftsystemen är, ju mer då redundans eller olika sätt att koppla om har vi. Så att det finns liksom en inbyggd säkerhet på det sättet då. Alltså,
ännu en fråga om det här med energiöverföring då. Jag menar, hur långa avstånd kan ni jobba med så att säga? Skulle liksom, om vi bara tar ett exempel, skulle liksom en kraftöverföring mellan Sverige och Afrika eller Japan eller Asien eller Nordamerika, alltså hur långa sträckor kan man jobba med för att det ska bli lönsamt på något sätt? Ja, det finns ju många extrema exempel då. Den längsta länken som vi har byggt som är i drift, den är ju Kina. Där vi varit med och hjälpt till att bygga det systemet. Och den är ju 3300 kilometer lång då. Oj. Och över 300 mil alltså? Ja. Så att det är ju härifrån till Rom eller något sånt. Ja. Och den byggde man ju på några år bara. Och där flyttade vi motsvarande 12 kärnkraftverk då, i en stolpe. Men nu, så det finns, så där är state of the art så att säga. Ja. Men nu tittar man på projekt bland annat ett där man vill koppla ihop Marocko med England. För det finns så mycket outnyttjad vindkraft och solkraft då i Marocko. Och sen ska man lägga en sån här likströmskabel upp till England. Den är också 300 mil lång. Ett annat exempel är från Singapore till Australien. Också 300 mil. Det låter lite galet då. Otroligt alltså. Men tekniskt sett så att säga så är det möjligt då. Kommer vi se fler av sån, alltså av den här lite större kraftöverflyttningarna så att säga? Ja, det tror jag. Man kommer se fler exempel om man försöker koppla ihop med långa avstånd då. Det har ju länge varit prat om norra Afrika, Mellanöstern och södra Europa. Där finns det ju idag inga praktiska exempel förutom mellan Marocko och Gibraltar-sundet. Där är det ju en kort stenkast om man säger så. Men den typen av länkar tror vi kommer se i framtiden. Men om det här då ska bli möjligt så kräver det att vi har folk som kan och vill jobba med detta. Man kan ju ta det i ett svenskt perspektiv. Här är det ju krig om talangerna och finns ju en enorm stor efterfrågan på den här typen av kunskap. Det gäller ju även det som Railers pysslar med och många andra företag inom den här omställningsbranschen så att säga. Hur stort hot är det skulle du säga? Du säger att ni har mer än någonsin att göra nu och ni behöver folk. Liksom. Hur allvarlig är den här bristen på kompetens? Eller alla företag skriker efter nästan samma människor just nu. Ja, vi har ju vårt hjärta för vår verksamhet i Sverige och vi försöker ju rekrytera en stor del av vårt årliga behov så att säga i Sverige då. Vi anställer ju även i många andra länder då. Men det är ju absolut nödvändigt att säkra den kompetens till skottet då. Sen så jobbar vi mycket med intern utbildning också så. Men att hitta unga talanger och även äldre förstås, det är ju A och O va. Så att vi behöver hela tiden mer och mer folk eftersom marknaden växer så fort. Men alltså, du möter ju folk från hela världen som sysslar med det här och du möter säkert mycket studenter och sådär också. Hur finns det idag någon form av alltså att unga vill jobba med det här också för att man vill vara en del av något positivt och bra och värdefullt som händer? Om du står och menar den här jätteenergiomställningen, att man gör något bra för världen på något sätt. Står du och menar att det kan vara, märker du av det? Så vi jobbar ju med många olika kompetenser, men elkraft är ju ganska centralt då. Och förr i tiden när jag gick på universitetet, då pratade man om starkströmsteknik. Det lät inte superintressant. Det var ganska få som valde den typen av inriktning på universitetet. Idag pratar vi om sustainability och hållbara lösningar. Och alla ungdomar är supertaggade att läsa av det. För de tittar ju liksom på vad är det vi åstadkommer. Sen är ju liksom själva teknikkompetensen ju en del av det. Men man förstår liksom sammanhanget att man är med och bygger ett nytt energisystem. Och det skapar ju motivationen att lära sig mer om hur man kan göra det möjligt. Så där tycker jag vi har ju väldigt dragkraft också av vad är själva applikationen till för. Du, sista frågan. Railers och Hitachi jobbar ju redan idag med varandra. Men jag tänker, hur tycker du att vi ska tänka och agera för att vara relevanta som ett teknikkonsultföretag i den här jätteomställningen som pågår just nu? Ja, jag tycker vi har haft väldigt positivt samarbete och vi försöker liksom förstärka också samarbetet i det att vi jobbar tillsammans med kompetensutvecklingen då, så att ni har talanger som ni kan rekrytera för att folk vill komma och jobba hos Railers. Konsultbolag, det finns många olika sätt att göra karriär på.
Och vi har då ett teknikområde som är spännande, så kan vi gifta ihop de två. Du Magnus, jätteintressant att prata med dig. Du är varmt välkommen tillbaka. Trevligt. Jag hoppas ni tyckte intervjun var intressant med Magnus Kallavik, alltså som är Global Head of Engineering på Hitachi Energy. Vi har pratat om kraftöverföring då mellan länder men också kontinenter. Och Magnus tror att vi kommer att se mycket mer av detta inom en 10-årsperiod bara. Tack för att ni tittade och håll utkik för fler intervjuer. Hej då!